It's me, Mario. It's me. Ganska vänta. Okie Åh. Åh shit. Åh shit. Jag ber. Ska du sänka? Ja. Två. Wow! Bara bocka. Så ber. Wow! Wow! Två. Tre. Aj. Två. Tre. Ett. Två. Ett. Två. Tre. Ah, Gucci Jag ber. Kupo. Aj. Två. Tre. Okej, jag spär. Visst jag allt stadigt fixar. Så läs man skiltet. Läs skiltet nu. Princess Toadstool's castle is just ahead. Press A to jump, C to crouch, and B to punch. Read a sign or grab something. Alltså visste du inte visste det, va? Press B again to throw something you're holding. Okej. Alright, let's go. Du till börja det, då? Varsågod. Alltså helt då något material till att sänka igen eller. Yeah. Okej, bra. Ett sista. Och BAM! Okej, du ser spinn där nu så. Bang! Så det bort. Woo! Wow! Jag kan inte kan slå det. Så snabbt backflip gör det. Vad sjukt. Ja, det är det. Nej. Det är. Ja. Nå, ska vi börja? Ja, showtime. Så jag ska slå. Nej, fisk går på en egen liv. Ah, yeah. Fisk går på en egen liv. Det är ända. Egalu. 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 50% av ett av det. Jag hoppas jag att det är. Bra. Jag ska se, okej, jag kan inte egen liv. Jag ska se. Jag ska ströna, på en egen liv för sure. Well, smells okay. Well, nej, det. Det är det. Nå, strippa ner det. Nå. Let's go. Fuck Nu it. något så jag att det så säkert att det är. Eller kamera. Okej, hur spelar det? Är det så jag spelar nu? Ja, det är nytt. Upp. Jag har inte sett det. Okej, det är kanske alla cutscenes. Well, I left you my neck. Nej, Okej, det var rätt. det är only shit man. Ja, ska snacka kött inte kostar så det. Just det, bråta fish. Well, hello! Jag är för nytt happy to bring knowledge. Oj. Showtime! Wow! Okej, bästa värsta. Ett av er bomb. Nej, det är Bob. Battlefield. Bomb, ja, bandet. Kötten som skulle på. Du, jag vet inte om du läser, men jag gör inte. Jag vill inte säga. Det ska man nökla att läsa där hvis man vill. Ska vi kanonna? Nej, du ska inte i kanonen. Jag ska ha i kanonna! Du får inte i kanonen. Ah, jag vill ha i kanonna! Tankar! Åh! Okej, det är det. Hey dude. Amen. Hey, catch! No! No! Oh, my god. Jag sprugar, jag kör alla. Jag kör nackarna. Jag switchar där till jackmusiktet. Nej, jag switchar faktiskt. Oh my god. Oh my, okej, här gubbas. Vad som du säger väl? Där. Nej, nästan. Jag kan leva säger. It's better if you don't Hey, know. Nej. Vi sitter på våra pengar. Det är först negativt så. Vi har kött nu och svampar. Kanonerna där. Kanske det börjar. Kan kött med till? Kött när det är som progress spel. Då är det så fan.
Actually, should go to Planta. Oh, what? Hey dude! Oh. Alltid ska jag ju rätt. Okej, så heter det. Oh. Henka först. Jag får se om vi kommer ha pengar. Jag kom, för ner på fjället liksom. Du handlar ej. Okej, jag glömmer. Let's go! No! Okej, jag måste finna en bomb. Man Aisha sitter och så att man kan träja. Ja. Whoa! That's what you get! Nej. Oh my goodness. Hur är det så att man ska skata sig själv? Man kan rädda ner det, jag vet inte. Så bra det kan. Så kassa att man ska skata själv och själv. Det känns att vi är det jättebra. Smått. Men så regel tänker man äta det så. Ja, det är jättebra. Det tar ju tjejliv, det tar ju jättebra. Ska vi slänga upp det? Vad vill du gå iväg? Ja, det är så skarpt att ska bruka prylarna till att vänta kameran i kinpinnen. Oh! Ja, måste man inte slöa närmast där? Ja. What? Oh shit! Här var det. Get him! That's my cannon! Get out of here! Yeah! Oh shit! Alright. Tjena, man ska Okej. bruka den nästa pinnen till... Jag blev via röjda flytta karma i spänning. Safety first. Safety first. Safety first. Okej, jag får läsa mer. Collect as many coins as possible. That will fill your power meter. Collect in each of the 15 enemy worlds. You can also go by spinning hard. Press around for the Ah. Seriöst? Det är stund jag förstår. Okej. Ganska svampar Så när jag jag faller ägade. löp. Eller svampar när jag ägade. Ja, svampan äger löp och att det här är bara fyrhus. I bandet alltså. Det här är bara ner och som missar vi det. Och så tar man fel ner att svimma så kan man få så. Ja. Det är inte som man ligger med svamp. Nej, jag kan bara hats på kanten i natten. Jag har respekt. Det är det. I'm the Big Mama, Lord of all blasting matter. King of kabooms, the world over. How dare you scale my mountain? I wasn't right to use that foot on my imperial mountain. You may have eluded my guards, but you'll never escape my grasp. Vi må hoppa på er, and you'll never take away my power star. I hereby challenge you. Det är så dåligt ute! Färd ivrig gör du bara. If you want the star I hold, you must prove yourself in battle. Can you pick me up from the back and hurl me to this royal nerve? I think you cannot! Okej, så det var så här viktigt. Nej, det är viktigt. Nej, jag förstår det. Kansa Maria, Kansa Maria, Maria, Maria. Kansa Maria, Kansa Maria. Okej. Åh, vad Image viewer, laggar. Han är det. Ja, han. Rematch. Ett nog skull sprinkvatt, eller att jag sprinkvatt vatt för det och så för upp att det. Var nog störst vet jag skill någon med nog skull. Det har sagt mig. Okej, rematch. Alltså. Vilka kan det?
Luigi! Oh no! Luigi! Jag kan nästan bra! Sorry, There's a weakness! I'm going in! Ah! I'm sneaking up behind him. Oh, No that was worries, insane. no worries Esper. Jag står inte med väck från honom. I'm going in. Oh, redan. Jag hade en hårt. Du slut... Ah, jag slutar med hästen. Nej. Ska han inte lusta? Yeah buddy! Oh, look at me, mucho. Jag tror inte han hade. Splatt. Jag miste löjva där. Ja, ska jag tagga natt nu? Nej, det är jag alltid! Ah, fuck, det är natt. Hey, Kom, plagga dem! nice, kör rumpan nu så jag vet inte. Kom here och plagga dem! Okej, vänta. I will show This you. is our mountain now. Yeah. You're not trött nu. Do it! Kungen! Läge! Leve! Okej, så vi till kongan nu. 21. Gör det nu. Hey! Oh shit, Heimo Fasa haft det här superpower. Oh, you must honor the rules. Men han plaggar med det. Yeah, that's a douchebag. Yes. The rules don't apply to the king. He makes the rules. Oh! Alltså, kusträpparna. Han känner tror jag väl. Ja. Kaj, jag lofte. Oh no, not this again. Fucked up! I'm fucked up! Okay. Tack för kongen. You are merciful. He's gonna lock that there. No! Inside Yeah, this thing man. Fullständigt. När han utför sig Mario, hörde du inte? Oh yeah, there's no favorite chair after it. Hello. Så jag ska bara blagga. Yeah, like Det är vi. Jag spelar lukta fötterna till honom. Jag ska bara fötterna. What? What? Can it be that a big squeak like you has diffused the bomb? You might. Oh, yeah. You might be fast enough to ground me, but you'll have to pick up the pace if you want to take King Bowser by the tail. Okej, så man ska tagga det hela. Foreshadowing. Foreshadowing. Methinks my troops could learn a lesson from you. Here's your star, as I promised, Mario. Säg inte man ska bygga allt annat utan träffa en trutchappi. Yeah, what you do? Ganska att det inte visar det. Hey. You want to see it again? Next time on the menu. Farewell. Oh no! Shut up! I was having a moment with the Shut up! audience. Come here! No!